person. Ah! Oh. I could have flashed up. Should we come in? Oh no, I hope the Star Guardian saved me. Let's get this one. We're still alive. I think I don't want to join the dark side. Yeah, we are. Eh, I tried. Spelar ingen roll. Jo, du kan enkelt göra bara Lucian och åka in och spelar ingen roll, komma tillbaka. Du vet att Lucian fucking är en riktigt jävla äcklig champion att möta som GP, va? Vill lane swappa så jag kunde slåss mot båda, eller? Han lägger en ult i alla fall. Ja, kan ni göra något? Nej. Slow ass fox. Vad heter han då? Raptor ser fin ut. Det var så jävla lite där, men det var ingen crit ens. Fan, kritta till... Fan, jag får kritta! Mm. Låt mig kritta, tack! Ja, där har du. Din jävla polymorf. Fucking dödar dig. Men åh, minionblocken! Mm. Har de Galeforce då? Fuck! Ah! Ja, han är ju... Ah. Vad fan? Är han dum i huvudet? Ja, hon mår ju bra.